I den här korta föreläsningen kommer jag prata om förändringsbara eller mutabla konstceller. Vi är väl bekanta med Kohns, Carr, Keller och Pear. Och vi vet att de här skapar strukturer som vi kan använda. Men tyvärr kan man inte ändra i de här strukturerna. Och det är på grund av att man vill hålla isär förändringsbara strukturer från icke-förändringsbara strukturer. Precis som i vissa språk håller man isär konstanter och variabler. För att skapa och kunna bearbeta förändringsbara strukturer har man ett antal procedurer i Scheme som heter MConst, MCar, MKedder. Och Sets MCar, Sets MKedder och MPair och så vidare. Så i princip är den mutabla konststrukturen är en abstrakt datatyp. Och här ser vi att konstruktorfunktionen för mutabla konstceller är MConst. Selektorerna är MCar och MKedder. Och muterare, de procedurer som ändrar i de här strukturerna är Set MCar och Set MKedder. Och sen finns det en recognizer eller igenkännare som heter MPair. Alltså vi kan testa om ett par är förändringsbar. Där ser vi lite olika representationer. Vi skapar till exempel ett par med hjälp av konst och ett par med hjälp av M-konst. Och det är till höger. Och där ser vi också att Scheme skriver ut dem på olika sätt. Olika parenteser används för att markera att man har en mutabel eller förändringsbar konstcell. Jag kommer även när jag visar de här strukturerna att välja en annan färg för muterbara konstceller. Väljer färgen rosa. Okej, okay. Det ser ni till höger här. En par är rosa och par är ett slags brun färg. Nu när vi har en par som innehåller 2 och 3 kan vi försöka ändra dess car-del. Och det kan man göra med set mcar. Vi ändrar dess car-del till 5. Och där ser vi att det ändras. Man kan göra hemska saker. Och det har man gjort här. Till exempel ändra car-delen av en konstcell, en muterbar konstcell, så att den pekar på sig själv. Det är möjligt, men det är sällan man behöver göra så. Så gör inte så om det är absolut nödvändigt. Och inte heller så här ska man göra. Det ser lite onyttigt ut. Men man vill alltid testa gränserna. Och där ser ni hur de här strukturerna ser ut när man skriver ut dem i Scheme. Så Scheme måste vara särskilt noga när den skriver strukturer som pekar till sig själva. Om den ska helt blint följa de här pilarna och skriva ut innehållet, då kommer den att jobba i evighet. Men så gör den inte, utan den upptäcker själv och säger aha, där finns en länk tillbaka och då måste jag skriva det som Bregård någonting. Testa gärna liknande exempel för att se vad som händer. Och här har vi våra igenkännare, Pear till exempel. För att det är en procedur som testar om vi har en vanlig konstcell. Och MPair testar om vi har en förändringsbar, mutabel konstcell. Nästa sak som jag ska gå igenom är följande. Jag har för avsikt att skapa en liten dataabstraktion. Alltså en abstrakt datatyp som jag kallar triple.
Och anledningen till det är att jag vill på något sätt ha strukturer som har tre element. Hade konst haft tre element, då skulle jag inte skapat det här. Men det har den inte. Så jag behöver en struktur som har tre delar. Left, middle och right. Och här finns grafiskt ett exempel som innehåller tre tal. Så left och middle och right är 1, 2, 3. När man ska skapa en sån här abstrakt datatyp, då behöver man konstruktorer, selektorer, mutatorer och igenkännare. Och man ska välja lämpliga namn och man ska vara konsekvent när man väljer namn. Vi väljer namnet MakeTriple för att skapa den här typen av triple. Triple left för att komma åt vänsterelementet, till exempel ettan. Triple middle för att komma åt mittenelementet. Triple right för att komma åt trippens tredje element. Och sen set triple left babang för att ändra vänsterelementet och så vidare. Och slutligen triple frågetecken för att fråga eller för att testa om en viss struktur kan vara en möjlig triple. Nästa steg när nu vi har bestämt oss vilka procedurer vi ska ha är att välja en fysisk struktur för triple. Det finns i princip många. Här har vi två stycken. Den första använder två konceller för att spara tre element. Och det andra använder tre konceller eller en lista med tre element för att spara de här tre elementen som tripplarna ska ha. En trippel ska ha. Vi kanske kan välja det första alternativet eftersom den använder bara två konceller. Den är inte lika naturlig som en lista som ni ser längst ner, men den är mer ekonomisk. Och dessutom, man bryr sig inte om den fysiska representationen efter man har definierat den här datatypen. Så när vi är klara med implementationen av den abstrakta datatypen för triple, då bryr vi oss egentligen inte om huruvida den är implementerad som en konsell eller tre konseller eller fyra konseller eller en lista eller som något annat. Och där ser ni hur konstruktorns kod skulle kunna skapas. Vi skapar två mutabla konceller. Den första sammankopplar left och något annat. Och den andra saken är en konsel i sig som innehåller middle och right. Så här kommer våra trippel se ut fysiskt. Och sen selektorerna måste också försiktigt plocka ut element ur den här strukturen. Så left använder mcar för att plocka ut första elementet. Så om vi tar mcar på triple, då får vi ettan. Triple middle ska plocka ut tvåan. Triple right ska plocka ut trean. För att få en lite bättre bild över det här, då har jag färglagt bilden och texten lite grann. Så för att se sammankopplingen här mellan den fysiska representationen och koden, då kan man följa de här färgkodningen som jag har valt. Till exempel om vi tar tredje selektorn, alltså triple right, och vi koncentrerar oss på den, då ser vi att den triple right plockar ut ett element ur triple. Och den är implementerad som mkeder av triple. Och där ser ni att mkeder triple
Det är tre färger, grönt, lila och röd. Och när vi tittar i bilden då ser vi att de här färgerna förekommer i omvänd ordning. Så pilarnas ordning till höger i bilden är den omvända ordningen av textuella selektorkoden. Okej, okay, så grön, lila, rött. I den fysiska representationen är rött, lila, grön. Nu vet jag inte om den här färgleken ökar förståelsen för det här, men så är det. Jag hoppas det i alla fall. Och sen implementerar man mutatorer. Vi behöver tre mutatorer. Tre procedurer som ändrar i den här strukturen. En som ändrar left, en som ändrar middle och en som ändrar right. Och tar man hänsyn till hur de här pekarna är strukturerade i den fysiska strukturen, då kan man lätt sätta ihop kod för att förändra i den här strukturen. Beroende på vilken del man vill ändra i. Så då får vi tre mutatorer. Jämför koden med bilden. Se om de gör rätt sak. Jag kanske har skrivit fel någonstans, men det ser jag inte just nu. Och sen en igenkännare. Jag kommer inte på någon bättre procedur än det här som ni ser. Och den, vad den gör är att den testar huruvida vi har en triple. Huruvida vår triple är ett par, en mutabel par. Och dessutom huruvida dess kedjedel pekar ut en struktur som i sin tur är en mutabel par. Nu kan vi leka lite med de här strukturerna. Här till höger ser ni tre stycken tripler. Eller tre stycken trippel. Jag vet inte hur man skapar pluralis för trippel. Förmodligen är trippel. Så där ser ni tre stycken. Och koden som skapar dessa till vänster. Define A som make triple. Och sen tre värden. Nu har jag valt nil. Eller nullvärdet. Och sen en trea. Och sen nullvärdet igen. Och samma sak gäller B och C. Vi kan välja att sammankoppla de här tripplen på det här sättet med hjälp av de här blåa pilen ni ser. Och koden för dessa är det som ni ser till vänster. Set triple right A, B. Alltså set höger elementets värde i A till den adress där B finns. Set triple right BC. Koppla högerdelen av B sådant att den pekar till C. Ganska enkelt. Ofta jobbar man med strukturer på det här sättet. Vi kan fortsätta och sammankoppla de här strukturerna ännu mer. Till exempel se till att C pekar bakåt till B och B pekar bakåt till A. Nu kan man gå från A till B till C och sen gå bakåt. Vi är nästan klara. Jag har två uppgifter i det här sammanhanget. Uppgift ett är följande. Att jag vill att ni funderar på att skapa en ring enligt den här bilden. Nu har jag vänt på saker och ting, eller hälften av saker och ting. För att ha symmetriska länkar mellan dessa. För att ha en snyggare bild. Ursäkta mig. Men gör så här. Vi ska skapa sex stycken trippel och sen koppla dem enligt ni ser i bilden. Gör det.
Och sen ska ring peka på en av dessa. Alltså den som har värdet 13 i mitten. Fundera på det. En annan sak som jag vill att ni ska fundera på är, fundera på ett alternativ fysisk representation för tripper. Så här. Som ni ser i bilden. Och längre ner ser ni hur den skulle kunna konstrueras. Det här är kanske mer intressant eftersom strukturen innehåller i sig information som säger vad det är för så, någonting. Alltså den säger att jag är en trippel. Och min håll, så kardelen, om vi tolkar hela den här strukturen som en trippel, då säger kardelen att den är en trippel och kedjedelen visar innehållet. Sättet som jag implementerade det i min föreläsning nu är helt enkelt att jag lekte med innehållet och vi hoppade över den här extra konstcellen. Fundera på det och se vad den har för konsekvenser och hur man kan definiera de andra procedurerna som selektorerna, igenkännare och de mutatorer som vi definierade. Tack ska ni ha.